när ni hjälper det första paret in med en fantastisk varm applåd. Och det är inga mindre än Daniel Hansson och Carla Barciela. Och såklart ska de ha motståndare på andra sidan nätet och de ska ha en lika varm applåd från er, kära publik. Inga mindre än Mattias Kåsson och Fredrika Regner. Upp bland mixfinalerna. Vi är inne på mix B och ingenting annat. Och det är Mataris som sköter slantsigningen. På ena sidan här Daniel Hansson tillsammans med Carla Barciela. Elitspelare från Spanien. Härligt att ha henne här. Och de blir favoriter i den här matchen. Mycket tack vare Carla såklart som vi har sett spela stora tävlingar i Sverige tidigare. Spelat tillsammans med Daniel Hansson som vi presenterar på det här viset. Ja, hallägare i Helsingborg. Har drivit Helsingborg Paddle som nu nyligen blev uppköpt. Den också, men Daniel Hansson har också stort utbyte med padden på Mallorca. Ja. Och har ju tagit hit ett helt gäng spanjorer som verkar som tränare och även tävlar. Carla däremot kommer från Galicien. Hett temperament. Väldigt hett temperament. Hon kan bli så arg och hon kan bli lika glad. Ja. Hon pendlar gott i humöret. Ja, hon gör det. Stort register. Ja. Och har tävlat en hel del mot svenska eliten den här säsongen. Och spelat med de flesta av dem skulle jag vilja säga. Och här är motståndarna. Möter Fredrika Regner som ska bli spännande att följa. Verkligen. Och där står jag nu och tittar för fullt på inbollningen för att få små ledtrådar. Vad är hennes styrkor, svagheter? Och spelar tillsammans med Mattias Claesson. Yes. Och om jag inte minns fel här nu Jesper. Ja. Men jag är ganska säker att jag minns rätt. Så Mattias Claesson spelade ju då Herrar B där han var favorit i semifinal. Tillsammans med vad jag tror är Fredrikas bror. Regner. Och där fick de ju ge sig. Så det, han vill nog ha revansch. Ja, då är det ju en kanonspelare vi snackar om här. Ja, så här på förhand så skulle jag vilja säga att det här laget har den bästa killen och det bortre laget har den bästa tjejen. Och då har vi ju en väldigt intressant konstellation. Ja. Vad kommer få störst avgörande påverkan? Ja.
För Daniel Hansson får ju en tuff match i sin cross då mot Fredrika Regnér. Ja, det är, ja precis. Och det känns ju som den krossen måste ju Daniel Hansson vinna. Och på samma sätt så är frågan hur bra klarar Carla att stå upp i en kross? Och kommer hon ens ge sig in i krossdueller? Ja. Eller kommer de att pumpa stenhårt allt vad de bara kan ner mot forehandhörnet? Ja. Försöka isolera killen helt enkelt. Ja. Sånt förekommer ju mixt. Det ska vi inte hymla om. River på fint Daniel Hansson med bandejan. Jag har inte sett honom spela tidigare. Du har inte det? Ja, han spelar ju fin paddel, ser man ju direkt här. Ja, jag har spelat med och mot honom flera gånger. Ja. Och min analys är ju att hans problem är snarare att han ligger på för mycket. Ja. Vill gärna spela frejdigt och slå vinnare. Och på de här lite långsammare banorna så får vi se hur det går. Men han har en fint klipp och så. Om jag förstod det rätt så är det Mattias Claesson från Småland Stenar. Ja. Stämmer. På tal om det här att det är verkligen hela Sveriges cup. Ja, så är det. Många roliga nya paddelorter som får fram bra spelare. Ja, det finns många som inte haft så mycket att göra under den här pandemin och de har haft tid att spela paddel. Ja, eller så har nästan alla ställen har fått fina paddelhallar och fina paddelhallar har ju en förmåga att få fram bra spelare. Alltså, finns det något bättre paddelland att befinna sig i hela världen än Sverige? Just? Nej, inget i närheten. Nej. Det finns Spanien och Argentina har ju fler barn. Ja. Men de har ju sämre barn. Ja. Så när det kommer till paddelanläggningar, det är ju Sverige, Finland, Norge skulle jag vilja påstå. Ja. Alla spelar ju riktigt snyggt. Ser man ju direkt här. Det finns en sån där läcker backhandvolley som många duktiga tennisspelare har också. Ja, och precis som igår så spelar Carla i långärmat för hon tycker det är svinkallt. Tror du hon hade en bössa då? Jo du. Fredrika Regnér, pang, sa det bara. Det här är ingen temperatur för en spanjorska. Hon tycker det är så kallt, Carla. Ja. Hon skulle helst spela i täckjacka om hon fick. Ja, får se om hon kommer ta av sig den där långärmade under matchen. Fredrika går på halvvolley där direkt och då ser man tidigt att vad tusan det kanske är med den där fina tekniken. Det är lite tennis i bakgrunden där också. Oh ja. Tennisspelare spelar ofta halvvolley och tar volley långt bak i planen, men fantastisk teknik i overhead och volleyspel. Danne Hansson är med på noterna, gör det här väldigt fint. Där fick vi höra spanska för första gången idag. Atras. Ja. Och det betyder alltså att motståndarna är kvar där bak i. Ja. Han har ju härlig teknik också tycker jag. Jättebra boost av Daniel Hansson. Jajamän, han har inlett matchen fint här. Får en golden point, han bara går och smilar den här gubben. Skickar den direkt på Carla. Ja. Med ett leende. Jajamän. Carla. Du får ta den. My star. Den är ut. Aj. Och det där tycker jag åker sig lätt hänt. Första gamen, alltså 2-3, att man sätter en volley lite för långt. Man har inte hittat tajmingen direkt. Nej, och framförallt att man missar den här som är lite hög forehandvolley som man vill vara aggressiv på. Ja. Och är du liksom, vad ska jag säga, en halv tiondel för sin i bollträffen, då är den ute. Ja. Och floatar den, som man brukar säga. Ja. Går rakt ut i glaset. Och det var det som hände nu. Floating.
Floating. Ska vi se om det är Karla som börjar serva. Ser ut så? Jajamän. Kan börja närma sig 16 på eftermiddagen. Vi börjar klockan 8 i morse. Det här är den sjunde av 9 finaler. Det är mixed B. Danne har också löd i bussen. Det har han. Jävla, vilken klass hon visar upp här. Hoppsan, hoppsan, hoppsan. Här är det nivå på grejerna. En bachada som skär som en kniv genom smör. Oh, tack. Som nästan ut som din Håkis faktiskt. Oj då, backhandknack. Dan är lite för reaktiv på nät. Inte så nöjd med sig själv där. Ja, han är så god. Tittar han på oss och säger sorry. Ja. Förstör tv-produktion. Ja. Det var ju så bra fram till dess. Ja. Åh, vad läckert! Den där måste vi ju ge Mattias Claesson. Ja, bra bett i den backhandhållen. Det där är nästan exakt den perfekta längden. Även på Barcelona på den bollen. Med lobben istället. Oj, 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 då smäller det. Som sagt. Men jag gillar ju det där. Han ropar in smashen. Jag. Fredrika bara säger no, no. Den tar jag, för jag smashar lika hårt som du. Hårdare kanske. Buff. Då är det lika. Ja. Nej, den ska Claesson. Han ska ha revansch på sig själv här. Den där returen. Danne Hansson kliver in och så smäller det. Jajamän. Oh, vad skönt för Danne. Ja. Spänner upp bröstet lite. Jajamän. Och det där är... Och nu klär hon, tar hon av sig... Nu är varm, hörru. Ja, nu. Två game tog det. Nu. Nu är det match. Men det där kan de inte tillåta, att Daniel Hansson får stå och smärsa hårt på Fredrika. Då kommer de inte vinna den här matchen. Så där kunde ju Ivan Lender och Boris Becker göra en gång i tiden så där. Spela första gemen eller första setet i uppvärmningsbrallor eller om du kommer ihåg Becker hade en sån här uppvärmningströja. Ja, en slip-på. Ja. Jajamän. Så där, nu är jag varm. 6-0. Nu tar jag av den här. Den gamla tennislegendarna. För lång faktiskt av Barcelona. Går det lätt nu? För Fredrika Regnér. Fantastisk retur av Danne Hansson. Ja, som var väldigt överraskande. Ja. Står man där framme på nät så tror man inte att man ska få den på sig. Oj då. Touch. Ja du. Jesper, vi berömde en damsmash i första match, förra matchen. Ja. Men frågan är nu om inte Fredrika Regnér är ännu hårdare. Jo, flackare också. Klas. Kan bli en bra match det här. Ja, verkligen. Det är redan en bra start på matchen. 40-15. 0-2-40-15. Det där är lite Daniel Hansson i ett nötskal. Ja. Han blandar och ger. Ja. Han slår fina winners och så kommer det slaskiga missar. Han glömde att han inte var sann ju. Ja, men det har han snart. Det tror han snart igen. Ja. Ge han några minuter bara. Så. Jag känner igen det. Han brukar ju tävla svenska B-klasser med den här Tony Calafell. Ja. En riktigt duktig spelare från Mallorca. Mm. Och jag brukar alltid spana så där hur det går för Daniel Hansson och Calafell. Ja. Brukar vinna ett par omgångar, sen blir det lite för tufft. Ja.
Daniel Hansson som servar. Ja, han går på ett väldigt smart slag och får drömläge. Oj. Förbi dig, Håkis. Ska jag hämta den där bollen? Ja, jag tycker faktiskt det. Håkis satte full fart efter bollen. Bollkalle får hjälp här av tävlingsledningen. Gräver upp den där, Barcela. Ja, lite flytt. Den där har Claesson koll på. Barcela behåller trycket, får lite tid på sig där och då är det kört för Ringer. Ja, fint av både Hansson och Claesson. Ännu bättre Claesson där. Ja, hon vill så gärna möta allt. Hon vill inte släppa något. Kanske var rätt i det här läget, men det blir en stress också. Det är ju så. Och ska de ha en chans att vinna den här matchen så måste Fredrika kunna stå upp mot Daniel Hansson i den krossen. Hon får inte bli överkörd där. Nej. Vad är det där för slag? Jag sa ju det. Ge en två minuter, sen är han Sanjo igen. Ja. Lite Sanjo-vibbar. Och ändå blir det ju inte Sanjo om man säger så. Oh, den där är underbar. Det är jättevackert. Mattias Claesson. Magic hands. Och titta på den då. Applåd. Wow. 40-0. Vad spinnen på den? Den är toppklass. Ja. Och Reynier. Hon har världens smash och det visar hon upp igen. Alltså, är det någon som har så mycket skjuts i smashen idag som Fredrika Reynier? Alltså, det häftiga är ju att det är nästan de två hårdaste smashar vi har sett idag är ju tjejer. Ja. Fredrik Ho också hade en bra bästa. Jo, oh, tack. Den där alltså. Enormt bra. Ja. Och den är relativt oskruvad. Så skulle den varit skruvad så skulle den ha studsat ännu längre bak i banan. Mm. Om hon hade toppat också. Så platt träff. Men nu har vi game on. Game on. Mm. Det är ett break, men det är inte mer. Utan nu har alla fyra spelare fått komma in i det här och nu är det, går vi in i nästa fas när det kanske är dags att börja skruva och ratta lite i taktiska detaljer. Ja. Vi får se om det händer något. Där var det lite öppet, ja. Ringen stänger till. Bra försvar. Mm. Fin halvdropp där av Daniel Hansson. Skulle prova den här lilla klassiska taktiken att
Claesson lobbar högt på Karla och att Regnér då trycker mot nätet och på något sätt stänger så hon inte behöver försvara sitt hörn. Ja. Sedvanliga misstag från Barcela. Ja, precis. Det så Daniel Hansson tittade på henne. Ja. Som, det där ser man inte ofta. Nej. Var det verkligen hon som slog där? Superserv. Och superlobb. Ja. Och Daniel Hansson. Sanjo. Han har ju som en så här kronisk hybris. Att han ser bara snygga lösningar. Jo, men han har ju samma förnamn också. Daniel San Johansson. Ja, precis. Men det här kan betyda break tillbaka. Oj, bra kräm i den. Var kom den ifrån? Han har bra klös, men Fredrika måste ju fatta att hon måste springa. Ja. Spring, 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 spring. Det är ändå ganska tydligt att smashen ska komma. Tycker det alltså. Suverän boll. Golden point. Och då är det Kalla Barcela mot Mattias Claesson. Hur ska det gå? De skulle vinna en krossduell de två emellan. Det gör nog Claesson. Ja. Inte så där jättestort och tydligt. Nej, Daniel Hansson. Sanjo, vad gör Sanjo? Det var hur snyggt som helst. Nej, jättesnyggt. Överraskande kom det också. Men han blandar och ger. Lite show. Lite han är nöjd, han är nöjd. Kolla på den. Den ja. Man ser ju Regnér komma där, eller hur? Ja. Varsågod, bjuder Daniel på godis. Så kommer den. Han letar lösningar kan man säga. Han ser bara lösningar. Ja. Han målar lösningar. Den kreativa hjärnhalvan som är dominerande. Ja, och vilken är det då? Är den högra eller vänstra? Ja, det vet jag fasen. Det är den högra. Är det det? Som styr den vänstra sidan. Säger ju emot en sån som Sanjo eller Hansson då, som är högerhänta, men det finns ju en del såna. Är den ut? Ja. Också en Sanjo-lösning va? Han har kul. Han vill få in den där. Här då, sitter. Ja, den lite är out. Oortodoxa volley som ringer. Fantastiskt bra Daniel Hansson som hittar vinkel. Hansson söker duellen. Den där är också bra. Ja, där får han den svårt. Ja. Och då måste man vara ödmjuk och tänka att spela bara ner den utan att ta någon risk. Istället söker han någon avancerad vinkel. En fantastisk lösning hittar han. Ja. Han ska ha en kort i galler. Ja, och det var en väldigt viktig poäng. Mm. Här då, läge. Smack. Passera följer upp. Ja, duellen lever. Ja, nu smäller det. Nej, det är dubbelträffa. Nej, fingret. Fingret. Man hörde det och det är väldigt sportsligt. Bra. Väldigt bra. Så måste padden förbi. Ja. Receiver.
ljud. Studsen från den här serven. Den där utav Barcella. Där kom det. Ja, temperamentet. Gillar man ju lite. Ja, jag älskar det. Hon bär på en eld. Ja. Så är det uppe i Galicien. Uppe i nordväst i Spanien. In och anmäl er till nästa runda av Svenska Padelcupen före nyårsafton. För då har ni automatiskt chans att vinna jättefina priser från någon av de sponsorer ni ser i bild. Det är Shoe Hype, Evo Pros, Legend, Dunlop och Black Crown. Mina racketar och den magiska sprayen som tar bort svettlukt ur skorna. Ja. Och lite annat smått och gott. Den är magisk. Ja, så anar ni att ni vill vara med så är det smart att anmäla sig före nyårsafton. Daniel Helsingborgs Susanne Johansson. Barcella med en bra smash. Får bollen tillbaks. Vinner duellen till slut. Smart av Carla och bara vänta ner den. Jag älskar den. Tar ett kliv in i banan och sen vinklar ner mot gallret. Tvingar ju Claesson att sticka fram. Hoppsan. Den är inte kul att få. Fotfel. Daniel Hansson. Hanssons reaktion som var obetalbar. Ja, det var den. Känsla av att Federica Regnér har mer i sig när det gäller volleyspelet. Missar lite mycket här i första set. Tight. Ja. Sitter i över en nätkant. Så inte riktigt ute. Titta den då. Åh, herregud. Så. Sluta med den. Han som var trött på den där. Nu smäller det. Öppet i mitten. Han är duktig, Claesson. Var ju nära att gå till final även i herrar B. Men fick ge sig mot Stockholmshoppet som vi sen ska se. Ja, vilket kontringsläge för Hansson. Rädda Regnell. Håller sig kvar i duellen. Kommer den igen. Aj då. Ser inte Claesson missa mycket den här matchen inte. Nej. Där fick han en släng av Hanssons hybris. Ja. Så ja. Där small det och då är det 5-4. Reducerat. Och en chans till att bryta tillbaka. Ja. Se om de kan hitta på något. Ha en plan. Ja. Jag tycker att den bästa planen är att de söker en hög lobb och får fram Fredrika
närmare nät. Ja. För hon har haft det svårt mot ett sånt kompakt tryck att freda sitt hörn. Ja. Han har fina händer. Ja, minsann. Ja, då kör vi, Danne. Upp och hoppa. Daniel Hanssons råd var bam, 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 bam. Nu ska det smälla. Han kan sin sport. Nu ska det smälla. Jag tror han hör dig. Ja, Daniel bam, bam, bam Hansson. Bara se där inne, titta! Där kommer den igen! Det är så fin. En kopia av det där slaget hon slog tidigare. Ja. Bachada mot mitten, aldrig fel. Smaka mumma. Fin. Så följer han upp bra och får det där läget. Oh, då är den över dig, Håkes. Ja, jag springer och hämtar. Ja, gör det. Håkansson tog fart efter den där bollen. Harish är obeveklig när det gäller fotfel. Kalabasera inte helt nöjd med det. Den där är fin av Danne Hansson. Det är bara sela läge, men Claesson är med på noterna. Oj då, Claesson. Vilket smashläge. Som han sårar dem nu. Nu är hon inte nöjd, Carla Barcella. Nej, hon vart förbaskad. Ja. 15-40. Håller på att kasta bort första set. Man anade lite vredesmod där. Åh, tack. Den där är borta. Claesson är ute och jagar. Det är första utspringet idag. Och det är nära att han hinner upp bollen också. De sitter lite farligt till på nedersta raden. Ja. För egentligen ska de inte få sitta där. För nej. Varje kvadratcentimeter där tillhör banan. Ja. Vi ska få säga till om det. För sen kommer det springas ut. Ja, just det. Oj, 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 oj. Ja. Golden point. Precis, snabbt gick det. Och då var det betydligt gladare, Carla. Ja, men du, en sån här boll kan ju avgöra en match i slutändan. Mm. Hela första set står och hänger på den här bollen. Kan vara så. Och då, kliver Hansson in. Aha. Och det blev ju inte allt som han ville. Ja, det är två gånger han vill in där. Och visst kan han göra det, men egentligen han behöver inte. För Carla kommer fint med sin forehandboll. Ja. Ja, hon har fått en och annan sån där lektioner i Spanien. Håll din position istället. Aj, det är mitt råd. Ja. Det stökar mest till det. Ja. Det blir en dyr läxa. 5-5. Oj, det regner. Ja. Trycket går det inte att klaga på. Men sen märker man direkt, ja, men när det kommer till väggar och sånt där. Hon är ganska enkel boll. Ja, hon är lite ovan där. Ja. Men maken till overhead-tryck, det är Amanda Girdo-nivå. Ja, det är det. Kommer upp högt. Han hade 1000 olika idéer, tror jag, Danny, i huvudet här.
Vilket kan hända när det blir för bra läge. Ja. Man får massor av tid och man har helt plötsligt fem val. Ja. Och så en missad retur. Och helt plötsligt ser den här matchen annorlunda ut, Jesper. Ja. En bra boost. Bra boost av Danne Hansson. Lite ut. Ja, nu är det... Nu kommer haranger. Nu är det... Kalla Barcela som måste tagga igång sig själv. Hon är inte riktigt nöjd med ett par av de här slagen i det här gamet. Nej, och sen var det som att hon kommer med en lång harang där om att... Jag vet inte riktigt vad hon ville ha sagt, men Daniel Hansson valde möter med ett leende, som han gör med det mesta här i livet. Och vi har en scenförändring, Jesper. Man måste kännas jobbigt för Hansson här. Tar vi sig tillbaka till setboll, golden point, perfekt serve Barcella, som lägger upp för sig själv, så går han in och pajar alltihop. Ja. Och nu har de helt plötsligt, måste de börja klättra. Börja med att hålla sin serv för att få till ett tiebreak. Bra serv av Daniel Hansson. Så får den upp en... Ska han ju inte smasha rakt här mot banans snabbaste spelare. Han sätter sig i skiten där. Ja. Sen håller på att vända. Och jag tror Hansson känner sig lite utsatt här nu. Ja, och han måste bli ödmjuk här. Och söka bra lobbar på Fredrika. Han vill gärna gå rakt och utmana Claesson lite då och då. Och det, då blir det tufft. Ja. Han kan inte heller lobba dåligt mot Fredrika, för att få en jättesmashen emot sig. Det går för fort. Ja. Oj då, när Hansson parkerar. Oj då, den där är ju jobbig. Hansson drar på. Kontringen av Danne Hansson. Nej, många felmål där. Ja, men det där är en vamos av Hansson. Det gör han bra. Den kommer ändå fort. Ja då. Vinklar bara ner den. Och jag undrar honom det. Att... Det var viktiga bollar för Hansson i den här matchen för att komma in i den. Jajamän, och få känna att han gör bra saker. Han gör nytta för laget. Vinner viktiga poäng. Ja. Och det där är det de ska försöka undvika. Ja. Att Carla får anfalla mot Fredrika när hon är kvar där bak. Mm. Men då har vi tiebreak, Jesper. Det har vi. Serven var just fel. Då kommer Hansson upp med en riktig Sanjo-retur. Ja, visst. Aj, Barcella, den som ska hon inte missa. Nej. Tiebreak i första set. Och i tidigare matcher i svenska paddelcupfinalerna så har de som vunnit jämna första set ryckt ifrån i andra. Ja, då har det räckt över ganska ordentligt i andra set. Ja. Mer
Min känsla, Jesper, är, det behöver inte stämma, men min känsla är att det är viktigare för Claesson och Regnér att ta första set. Ja. Samtidigt känns det som att Claessons impact på matchen bara växer och växer och växer. Ja, verkligen. Matchens gigant, va? Mm. Nu får Hansson läge. Då är den över huvudet på dig och mig. Ska du få trycka till. Ja, och jag tror inte hon har så många alternativ faktiskt. Nej. Men har man så där mycket skjuts, då måste det vara härligt att bara klämma av en sån här salva. Claesson testar också. Kick ut. Det är en jättebra byggd poäng. Först en fake smash i mitten, så kommer en lobben för kort och då är det bara en kick på Tres. Ja, han går ju in i mitten där. Och den är långt, långt ute. Ja. Så även om Karl hade sprungit ut där tror jag den hade varit omöjlig att nå. Ut. Vilket set vi får. Ja. Tre lika tiebreak. En bra retur. Ja, den där får Daniel Sanjo in. Så är det uppe till mitten. Fantastiskt. Fantastiskt. Tror du Kalle vill att Danne Hansson ska upptäcka det där och sätta fart? Eller är hon missnöjd med sin egen position? Jag vet inte. Det kan antingen vara det att hon tyckte att hon själv skulle vara längre fram för att skära av den vinkeln bättre. Båda med ursäkt i Danne i alla fall. Ja. Oj då. Ja. Veven. Ja, det här är härligt, Jesper. Ja. Fyra lika i tiebreak och Carla Barciela är on fire. Ja. Och Regnér fortsätter smasha. Nu är vi glada för. Bra underhållningsvärde på dem. Ja. Tappar den. Ja, han lider lite med den där. Han har allt öppet. Han ska bara lägga ner den rakt och tappa träffen. Och det var en så viktig poäng. Men det är fortfarande on serve. Det är 4-5. Carla ska serva. Danne Hansson, han personifierar rätt många paddelspelare i Sverige, tycker jag. Jag tycker jag känner igen mycket i honom. Ja. Och inte gömma dig nu, Daniel. Det där är din boll. Det där är din boll. 4-6. Svår lösning försökte han med. Han hamnar bollen på backhand. Ja, han hamnar ju där för att han inte ville riktigt ta ansvar för situationen. Han gick åt sidan. Två setbollar. Jajamän. Bra lobb. Ja, Barciela hittar bort dit. Fortsätter spela. Och Regnér. Och vilken kontring. Ja, precis. Och den då? Ja, visst. Ja, nu händer mycket. Danne räddar den där. Och den. Och den då? Ja, men då kommer smällen och... Nej, ja, vi har matchens poäng. Vi har matchens poäng. Hansson är där. Bra lobb. Den sitter. Hansson får läge. Och Daniel Hansson! Han kliver in när det som bäst behövs. Det bara smäller. På setboll emot. Och det är 6-5. Och en chans att
serva hem första set. För Mattias Claesson. Ja, och då är frågan, vad väljer Karla för serveretur? Jag tror... Just det är ju Regnér som servar nu. Ja, jag tror hon skickar upp den. Sladdig serv. Jag tror hon lobbar. Det gör hon inte. Nu kommer lobben i stället. Ja. Locka fram henne först. Hansson. Kommer lobben mot Regnér. Ja, det är helt öppet där. Han är ju så snabb, Claesson. Ja, han är ju det. Vilken duell. Ja, bästa duellen nu. Ja, fantastiskt. Och de har räddat båda setbollarna. Och det är sidbyte. Partiella vinklar bort Regnér. Och det är setets två bästa poäng vi får se här. Ja, så är det. Kommer precis när de behövs som bäst. Ja, ner på den där jobbiga droppytan. Ja. In mot galler. Det står ju en rackare där och väntar också, Danny Hansson. Om man får upp den. Och när Karla är glad, då är det lätt att det smittar av sig. Ja. Då är hon glad för hela hallen. Härligt med Karlas känsloregister. Ja, oja, oja. Och vi har sex lika. Ja. Så bra, han öppnar upp planen och Danny Hansson kommer in. Och så har han ju läge att vinkla bort Claesson som svarar. Hansson igen, så sugen. Claesson är på den! Claesson igen! Och där är Barcelona. Så får hon inte träff på den där bollen. Hon är så besviken på sig själv. Ja. Hon är ju där. Den där sätter hon ju 7 dagar i veckan. En vanlig vecka. Titta. Ja visst. Sätt boll igen. Ja, tredje. Claesson är ner. Det är dramatik. Det är Hansson som servar. Bra tur, Claesson. Hansson får läge att vinkla ner lite. Hansson är så inprogrammerad på att spela ner mot backhandhörnet. Ja. Van att spela med Tony Calafell. Ja. Men nu ska han ju inte göra det så ofta, tycker jag. Nej. Hoppsan, bollen kommer ut. Precis. Och nu är Karla i trubbel. Hon var det. Hansson fortsätter. Oh. Men det är första set till Fredrika Regnér och Mattias Claesson. Efter att bollen går ner på fötterna där. Ja visst. På Barcelona som inte får upp den. Och det här är den jämnaste matchen hittills i hela tävlingen. Men man ser här att Daniel Hansson går rakt ännu en gång. Ja. Och det är inte i den här matchen rätt val att göra. Men det är så han är van att spela. Ja. Och då ställer han istället Karla. Och man anar att hon är lite besviken där. Spelar man forehand hockey så tycker jag det där är ett sådär tryggt slag. Man vänder upp liksom hela sidan och sen vill man trycka den åt det hörnet. Ja. Men det är precis som du säger, du måste välja läge och välja läge i matcherna också. Ja, precis. Och dessutom så stänger Claesson den ytan bra. Ja. Och han måste också ha koll på var Karla befinner sig. Ja. Om Karla tror att Hansson ska spela ner mot forehandhörnet så är hon på väg i den riktningen. Och då blir hela mitten öppen. Är det dagens första tresättare vi får här? Eller? Jag tror det. Jag tror fortfarande att Karla och Daniel Hansson kan vända den här matchen. Ja. Men det är många tänkbara scenarier. Mm. Mycket beror på... Ja, inte minst hur Daniel Hansson spelar. Ja. Och Fredrika Regnér, kan hon hålla upp den här nivån? Ja. Men det är en fantastiskt rolig match. Ja. Det är som propaganda för mixed paddle. Så är det. Ja, det blir läge. Han kan hinna den. Jaha, nej. Jag har touch på den. Ja, det är nära. Nästan Anton Andersson snabb, va? Ja. Ja. Det är bra. De behöver en bra start i det här sättet att få energin, tron.
tillbaka. Ah, han har sånt läge där. Ser ni träffa? Ja. Det är precis så det känns. Man känner sig så säker så att man kan bli nonchalant i ett sånt läge. Oh, den såg lite lång ut den serven. Ja, det där gick ju bra. Riktigt bra. Smidigt. Och Carla sa exactly. Precis så där ska du göra, Daniel. Hårt ner på fötterna. Den vill inte Danne se. Den reprisen. Så skönt också. Man tänker efter på vilken press Danne måste ha på sig att spela med Barcelona här. Visst är det så. Ja, Claesson, han sticker. Vänta. Han ska få hjälpa mig här, tror jag. Ja. Husfeldt springer alltså bakom läktaren för att hämta den bollen. För första gången idag hade Mats Harris tappat räkningen. Han korrigerar sig blixtsnabbt. Det är 0-15. Och det är 0-30. Och det är 0-40. Där kommer han in bra, Daniel Hansson, men den är just ute. Ja, Daniel Hansson, håll ihop det här nu. Ja. För ni är nära att få en riktigt bra start i andra set. Ja. Får ni inte slarva bort. Åh, där går de på samma. Oj då. Episka kommentarer nu från Daniel Hansson. Ja, det är det. Och vi har en golden point. Carla tar den direkt. Jag har en känsla av att det är Daniel Hansson som på något vis avgör den här matchen. Mycket tyder på det, Jesper. Kan han bara spela stadigt, då löser de det här. Han är en loose cannon. Ja, det är han. Och de torskar fyra raka bollar. Ja, det där kostar. De hade 0-40. Det där kostar. Ja, det är bara att påt igen. Bit ihop. Det blir mer och mer taktiskt. Mm. Sätt ett konstant tryck ner på Fredrika Regnér. Vill inte ha in Claesson i duellerna i onödan nu. Och det räntar ju bra.
Alla skriker där. Danne var nära att nita på. Han är fin alltså. Ja. Får han bara chansen att vara kreativ i volleyn så känns det som att han kan lägga den var han vill. Samma scenario. Två, tre volleys ner på Fredrika. Ner mot hennes fötter. Hon vill inte släppa någonting i bakvägen och då blir det svårt. Hon räddar en gång, sen kommer nästa. Fortfarande den där tappade 0-40. Får se vad den kommer få för betydelse. För de hade alltså kunnat haft 3-0 nu. Och rusat mot ett tredje avgörande set. Ja. Nu är det fortfarande on serve. Han är där. Det är Danne som avgör den här matchen. Ja. Och som vanligt så vill han lite för mycket. Mm. Härligt med såna människor. Ja, det tycker jag också. Jag vet att det kommer sådana där misstag ibland från Danne. Ja, det får hon acceptera bara. Ja. Bra gjort. Hansson hinner upp. Bra höjd där för att ge sig själv tid att komma tillbaka. Och konstnären Daniel Hansson. Ja, det finns en Sanjo. Det bor en Sanjo. Ja. Ja. Kolla där. Va? Minsta möjliga marginal över nät. Men det är matchens artist Daniel Hansson. Ja, med bred marginal. Han var tävlingens artist. Ja. Nu. Precis, Carla. Nu är det viktigt läge. Det är bra läge för att bryta här. Den där är ju toppklass. Ja, så även om Danne Hansson hade sprungit järnet där, den hade inte gått att ta. Hör du glaset? Eller sprack det? Och det är det där med Fredrika, att du kan inte lobba kort mot henne. Nej. Då smäller det något fruktansvärt hårt. Ja. Och du kan inte ge henne för lätta volleys heller, för då har hon bra tryck i dem. Och jag får en golden point. Golden point, andra serv. Ja. Och då kommer lobben och det är en bra lobb. Danne Hansson kan ta nätet och han går rakt där.
Det är fel, Danne, men det går bra. Men det är det som är artisteri. Ja, det är artisteri. Det är så irrationellt. Ja, matchens artist. Ja. Han överraskar sig själv kanske och alla andra. Alla andra också. Och det är 3-1. De fick breaket, ja, som de borde haft förra gången istället. Har de det nu? Ja, helt oberäkneligt när Hansson är på banan. Fint spelat. Hon vågar framåt, framåt, framåt där. Regner. Bättre volleyspel där om vi har sett några gånger tidigare i matchen. Ja, du. Det är en sån hård Bajada så inte ens Klasen mäktar mer. Ja. Börjar ta för sig här, men Hansson står emot. Ja, vinner duellen. Så ja. Bang, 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 bang. Ja. 40-15 när Barcelona servar. Och så Hansson som trycker till. Han har lite otur där, ja, över gallret. Vinner den här ändå. För vanligt skull så missar Claesson. Ja, där fick han lite kortslutning faktiskt. Ja. Kan inte slå en stoppbolle när Hansson redan är framme där. Nej. Bra löd i den där. Fick inte över den riktigt. Så härligt att kunna konstatera att nästan vad som helst kan hända när Daniel Hansson är på banan. Ja. Det här kan svänga, ja, i alla vädersträck. Jajamän. Ja, men nu har de ett bra läge. 4-1 i andra set. Och de är ett lite jämnare lag. Ja, och... Åtminstone Hansson gör det han ska. Ja. Ja, det är inte alltid han gör det. Och det är vi glada för. Ja. Det är... Kliver han in på banan med ett leende, ja, beredd att bjuda, ja, oss alla på oväntade lösningar. Jo, tack. Daniel Hansson börjar blanda lite. Han gör det och pratar med demonerna. Ja. Han har ju sin egen dialog hela tiden med de osynliga demonerna där borta i hörnet. Barcelona kommer in. Åh, vad läckert! Ja, det där är klasspaddel. Det där är klasspaddel. Eller hur? Söker upp duellen. Ja, hon vågar framåt. Ja. Här kliver hon. Vad vinklar racket. Ja, jag börjar känna på mig att de nog nästan gärna vill släppa det här sättet. Det ser Claesson gör. Han tar fler chanser nu, både positionellt och slagmässigt. Ja, det är som att vi har inte så mycket att förlora och vill ha kortare dueller för att spara kraft för ett tredje avgörande set. Det här är jobbigt. Rädda kvar den ändå. Hansson gillar smashen. Ja då, Barcela. Nu är hon on fire igen. Ja, nu är hon nöjd. Nu är hon nöjd med sin partner. Får styra matchen lite, tycker jag. Från sin backhandsida. Oh, Claesson bjuder där på godis. Där kommer den igen. Han är 3 av 3 på den där. Ja. Lite julgodis från Claesson. Han har inte bjudit färdigt på julgodis. Oj, oj, oj. Han skickar ut en skumtomte. Ja. Då har vi golen. Tror du kan bli en ganska viktig poäng det här?
Jag tror faktiskt att Claesson och Regnell kan komma i kapp här i andra. Om de vinner den här. Fortsätter vinkla kort. Från andra sidan. Där blir han hög, Danne Hansson. Då är det 4-2. Då blir, tycker jag, fortsättningen väldigt spännande. 5-1, då hade det ju känts som att andra sätt nästan var i hamn. Precis, och nu är vi där att ja, men det är bara ett break. Ja. Det är bara ett break. Så är det. Matchens artist, Daniel Hansson, vid serv. Ja, det smäller. Han har bra löv. Han får kroppen bakom bollen. The Hammer. Och så får han läge igen och då skickar han den över 4 meters väggen. Ja. Enkelt. Ja, nu är det Daniel Hansson show här. Ja, det är det. Smash-lektion. Mm. Men då försöker ju utnyttja att Fredrik Ringer har lite svagare backhand. Ja. Bättre balans i sin backhand de här två gångerna. Ja, han stannar i banan. Oj då. Ja. Inte riktigt som det var tänkt, om man säger så. Mm. Det är ändå Danne Hanssons game där så här långt. Ett av hans absolut bästa game i matchen. Ja, den där uppe i taket. Ja, fram till viktiga 5-2. Det var viktigt, ja. Få honom greppet om det här och få några chanser att vinna andra set. Hur med det? Kalla Barciela skickar nästan iväg bollen i så där lite skön bli om frustrationen känsla. Ja. Nu är det slut på leken. Tänker Hansson när han skickar ut den där. Han stämmer i bäcken. Ja. Ja, men det är fortfarande bara ett break. Ja. Väljer Daniel Hansson att inte gå rakt. Istället attackerar han mitten och då händer helt andra saker. Får Karla kliva in på nästa boll. Ja. Nej, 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 nej. Aj, aj, aj. Två bollar från andra set. Andra sätt som bara rinner iväg nu. Mm. Hansson är stadig nu. Det är han som är på väg att vinna den här matchen åt paret. Ja. Som det ser ut. Ja. Pekar på Barciela. Får nästan lite sådär LeBron-galantkänsla. Eller hur? Ja. Direkt sent och allt.
nu drar de på igen och då blir det en miss och då är andra sätt. Ja, då har vi andra sätt, ja. Lite frustration där också, tror jag. Ja. Får de ladda om, lugna ner sig. Och så blir starten av det här tredje setet väldigt, väldigt viktigt. Ja. Inte den typen av slag man brukar använda. Och alla spelare ska fylla på sina vattenflaskor. Ja. Alla fyra. Då är det bra paddel. Ja, de smyger iväg här helt enkelt. Hela gänget. Mm, vad ska vi göra då, Jesper? Ja, bra fråga. Ja. Vi får ett... Så där blir det, vet du, till och med de stora turneringarna. Även i tennis så där. Då brukar det bli ett toalettbesök i den sista set. Ja. Ska vi också bara lämna och gå? Ja, man undrar ju. Nej! Det är många som vill gå på toaletten. Ja. Alltså, de måste ju tänka på våra tittare här. Hela gänget. Ja, vi får lite julgodis här så länge. Ja, den där är mysig. Den där är, den är mysig. Ja. En liten forehandskopa. Ja. Och vad får vi här då? Ja, det är Carlas aggressiva forehandvolley. Ja. Vi får en sån där som Danne Hansson styr in. Ja, det bara smeker in. Ja, tack. Den hade Sanjo varit nöjd med. Originalet Sanjo. På väg först in på banan. Kalla Barcela här. Tätt följd av motståndarparet. Och allra sist Danne Hansson på väg in nu. Till ett tredje avgörande set. Mm. Så det kan bli ett drama första gången idag. Vi får en tresättare. Ja. Och är det Danne Hansson som ska avgöra den här matchen? Jag tror det. Men på vilket sätt? Ja. Han hörde oss när han gick förbi. Jag var tvungen att släppa ifrån med den kommentaren. Men vi har ju sagt det tidigare. Men nu tycker jag han spelar stadigt här, Danne. Ja, han spelade upp sig rejält och sökte inte alls lika många svåra kreativa lösningar utan lite mer ABC och så smälla på rätt bollar. Ja. Tredje och avgörande set. Barcela servar. Kalla Barcela servar. Mm. I det tredje avgörande setet. Och nu leder de matchen. Ja, det gör de. Första gången sen slutet av första set. Ja, det ska vi komma ihåg att det känns som att de lite slarvade bort. Ja, det... otur. De slarvade ju lite bort en 5-3-ledning i första set. Och då kändes det som det där kan bli väldigt kostsamt. Ja. Men nu håller de på att sätta sig i en bra position igen. Ja. Danne brände en setboll också. Vi är 5-4. Just det. När han bröt in där. Ja. Det stämmer bra det. Fick jag ut en volley där. 40-0. Nu är det 40-0. Ja, det rinner på bra här och de har hittat en gameplan som känns tydlig och fungerande. Att spela ner mot Fredrikas hörn. Men det känns som att konstnären Daniel Hansson har mer att bjuda på. Daniel Sorry Hansson. Ja. Ytterligare en Sorry. Nu smäller det, va? Jajamän. Över 4-metersväggen från Kalla Barcela som bjuder på ett stort solskensleende. Ja, ja, ja. Det där, det gick lätt. Ja. Det gick lätt. Och nu får de sätta sig i förarsätet. Och det är alltid lite skönare i padel. Ge sig själv en liten marginal att gå på. Och nu kommer ett jäkligt viktigt game. Ja. Nu ska Claesson serva. De kommer inte ha råd att hans serv bryts. Han måste hålla sina servgame. Och han måste hitta en balans i sitt spel. Hur mycket bana ska han täcka?
Hur mycket ska han gå för och så vidare. För han måste ta ansvar här för att de ska lyckas vinna matchen. Ja. Som en sån där. Den kickar han ju. Han har jättefin porträtt. Ja, ja. Klass. Den är ute. Hon har sånt temperament, ja. Den där tjejen. Oh ja. Oj, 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 oj. Det är igång igen. Danne får läge. Det här med att spela lite enkelt. Mm. Precis vad de vill göra. Nu är bara frågan hur ofta får de göra det? Ja. Och det är slarviga missar. Men kanske behövde Daniel Hansson det där. Han har haft en längre period av betydligt färre misstag. Kanske en liten koncentrationsdipp för att samla ihop sig för ännu ett avgörande. Ja. Det var ett tydligt dubbelfel från Daniel Hansson. Oj då, den stack all världens väg. Det hörde vi också. Hon blev överraskad av att Claesson attackerade nätet där. Ja. Bröt mönstret. Det han måste göra nu. Oj, oj, oj. Mycket överraskande. Claesson, en godbit. Ja visst, och Claesson tänker jag ska in och hjälpa till här nu. Men då tänker Karla ett steg längre. Ja. Och spela på den yta som då öppnar sig. Nej, den är ut. Den är bred. Ja, den är ut. Den är... Nej. Av Karla. Men en... Då får vi ett break. Och nu är det lite tjafs med domaren och det händer mycket nu, Jesper. Ja. Jag är tämligen säker på att det var ett helt korrekt omslut, att den bollen var ute. Regnér servar. Det som Regnér också var inne på. Ja. Det gäller nu att inte lägga fokus på fel saker. Bra lobby istället, det är viktigare. Bra spel, Jesper. Ja. Ja. Undrar jag just.
Den här matchen står och väger lite. Jaha. De springer iväg åt det här hållet. Regnér sätter in det mesta nu. Ja. Spelar säkert. Och där kommer lobben, en bra lobb. Ja. Nu kan hon ta nätet. Ja då. Och det är ett ställningskrig. Det är varje slag av betydelse nu. Jag får hon möta Regnér i diagonalen, då vinner hon. Ja, absolut. Men hon måste göra det på rätt sätt. Ja. Och det var en bra lobb där som tvingade bak Regnér. Och då kunde hon skära ner den, ta nätet. Ja. Men det är en resa som ska göras. Så är det. Intressanta dueller. Claesson får läge. Ja, och så smart. Ja, det är smart. Att slå löst in i galler är sällan fel. Precis. Ja, den kan dö ganska snabbt i gallret eller sticka all världens väg om något konstigt håll. Mm. I det här fallet föll den rakt ner i backen. Floff. Ungefär så. Ja. Det är sånt mind game nu. Mm. Och Claesson är inne och busar och stökar. Ja. Och... lagom. Ja, inte för mycket. Jag håller med. Ja, och Fredrika, hon har börjat sätta in bollen. Ja. Gör inte för svåra saker. Det är någon annan som gör för svåra saker. Ja, han har röd tröja. Ja. Och det är det Carla försöker få Danne tillbaka på det vinnande spåret. Att gör det tråkiga, gör det osexiga. Spela in bollen och han smeker in en... Ja. Är det en Choleta? Eller... Vi kallar den för Choleta. Ja, Choleta. Men den heter väl inte det egentligen, det är väl en gancho. Gancho, ja. Hocken. Ja. Oj då. Klassiker. Mm. Hon hittar in så bra. Ja visst, och det blir ju svårt för Carla. Hon vill spela rakt. Ja. Men det är inte så lätt att få tryck då på sin motståndare. Nej. Särskilt då när Regnér jobbar framåt och skär av vinkeln. Mm. Titta, hon räddar den också. Och den. Så tar hon nät. Där står Claesson. Som blir pressad. Och den är faktiskt lite ut. Och de har faktiskt lite tur här, Barcelona. Ja. Hon är så säker först. Ja. Hon bara släppte den. Och den gick ut med en millimeter till. Ja. Garvar själv åt den här dråpliga situationen. Ja, visst. Hansson, smärsläge. Claesson. Ja, där har han otur med övergallerstudsen. Ja. Den kan ju ta vägen var som helst och där var det ingen bra lösning för Danne Hansson. Och de behöver ju det här gamet. Ja, måste ha det här. Kommer en jättebra serve av Carla. Ja, de får det här gamet. 3-2 och då är det faktiskt ganska ovisst inför fortsättningen. Ser vi att Fredrika Regnér stretcha vaden. Det är någonting där på höger underben som inte riktigt är som det ska. Det kan vara drama i en sån här final. Ja visst. Om det är fotleden eller vad det kan vara som hon känner av. Ja. Jag tycker hon har verkligen spelat upp sig här och som vi varit inne på här
varit säkrare i tredje. Ja visst, och det är ju lite en match i matchen där mellan Fredrika Regner och Daniel Hansson. Ja. Vem lyfter sig, vem går ner sig? Ja. Och vi har 3-2, vi närmar oss Jesper. Ja. Ännu en stoppvolley. Fortfarande som att det är väldigt mycket som kan hända i den här matchen. Plötsligt kommer alltså två ganska enkla misstag. Och så smashar han fast sig, Claesson, som har varit säkerheten själv i kicksmashen. Men han får poängen ändå. Oj, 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 30 lika. Bra retur av Daniel Hansson! Han hittar en vinnare på servreturen. I ett så otroligt viktigt läge. Och Claesson fortsätter att trolla och kicka. Som han har gjort så bra hela matchen. Först stoppvolleyn. Och sen kickar han ut en porträtt. Åh! Ställningen är 4-2 i tredje set. Det här är en dyrbar miss på en golden point. Det förstår vi alla. Kvar Jesper att se av den här matchen alltså. Något sportslig Claesson. Ja, absolut. Jag är inte ens säker på att den där var två gånger i backen. Men... Oj då. Släggan från Danne igen. Mm. Det känns som att Daniel Hansson har mer trolleri på gång. Ja. Han är inte färdig här inte. Nej. Ska inte hem än. Nej, det är ingen. Han är obehaglig. Ja, också längre bak i banan. Ja, Barcella kan straffa in ner så får bollen tillbaka. Fantastisk backhand sen av Claesson. Om han får jobba. Åh, oh, titta, hon får över den. Nu då? Ah, det är fantastiskt spelat. Vilken boll. Av alla fyra. Fantastiskt spelat. Åke står upp här då. Applåderar. Sitter den? Den gör faktiskt det. 4-3 är skilja. Med 4-3.
liksom. Du ser. Här har vi ett par som bara är två game ifrån att vinna. Mixed B, Svenska paddelcupen. Ja, men då har de ju en Daniel Hansson emot sig. Ja. Och nu kommer helsingborgare in i hallen som sen ska spela här B-final. Och då har de ju lite publik på sin sida helt plötsligt. Ja. Det här är ju såklart deras stora chans. Fin knack sen, han följer upp den smashen. Jag tror att det är deras chans att bryta tillbaks här i Fredrikasur. Bra lobbat av Hansson. Jobbig boll. Då har vi 15 lika. Bien, Dani. Det är Danne Hanssons retur viktig och han än en gång hittar en... Ja, den får han tillbaka. Det är sånt drama nu, Jesper. Ja, det är nätrullare och det är hit och det är dit och det är små marginaler. Och den är ut. Ja, den är ut. Nu är det svettigt där nere. Ja. Och kanske också lite nervös. Ja. Snart ska det avgöras. Ja, den sitter, ja. Den sitter. Han är en sån konstnär. Ja. Han hittar en lösning. Åh, viktig retur nu. Kolla den. Viktig retur nu. Rätt lika. En boll som kan avgöra vart den här matchen tar vägen. Åh, Claesson! Det är den stoppbollen igen. Och han är så trött på dem där nu, Hansson. Ja. Han är så trött på stoppbollar. Ja, och Claesson är ju så bra på att slå dem. Jag vet, ja. Det är inte många man har sett som är skickligare på att göra stoppboll just. Nej. Yanguas. Ja, de finns ju såklart. Kolla där då. Kolla där. Ja. Den sitter ju också såklart. Nej, den går inte att ta. Inte när han släpper. Nu är det inte mycket kvar. Nej, det vet vi inte. Nej. Ja, vi närmar oss i slutet i någon form. Men det vi vet nu, Jesper, det är att ska de vinna måste de bryta Claesson. De måste först hålla sin egen serve. Matchen är på väg mot sitt slut på något vis. Och så Daniel Hansson. Kommer den? Ja. En blocklobb på en stenhård smash. Ja. Sitter. Hon blir bara bättre och bättre och bättre i volleyspelet. Vilka ringer. 15 lika. 15 lika. Den är ute. Nu går undan i det här servegamet. Marcela vill ha tempo. Han vill ju att de ska få en chans till att bryta tillbaks. Ja. Allt vi vet är att det kommer bli show i någon form. Bra retur där av Fredrika. Fantastiskt. Och de får en chans till. Nu får de sätta sig ner, snacka ihop sig. Samtidigt måste Claesson och Regner sitta och tänka. Nu är vi nära. Allt vi behöver göra nu är att hålla serven en gång till. En gång till så är vi mästare. Mm. Och det är ju då det som är svårast. Ja. Verkar vara väldigt bestämda med vad de vill göra i varje fall. Och det kan vara bra. De behöver ju inte ändra någonting. Mm.
Det är superviktigt. Servreturerna såklart. Ja. Ja, de kan få fler chanser i matchen om de inte vinner det här gamet. Men det får inte Barcelona och Hansson. De måste vinna det här gamet, annars är det över. Och nyckeln till det är att returnera bra. Ja, här är en bra servare. Claesson spelar in den. Hansson med en brutal retur. Jag orkar inte. Overklig retur. Ja. När det behövs som mest, då trollar han som bäst. Ja. Ja, den är helt okej den också. Nu smäller det. Ja, den, ja, det är 0-30. Ja, det är 0-30. Det är Hansson on fire. Ja, nu måste jag ställa mig upp igen, Jesper. Det är Hansson för hela slanten just ja, nu. Ja, nu är det Hansson show. Vad hittar han på nu då? Ja, den är också bra. Ja, och den är bra. Nej, den är lång. Den är lång, ja. Jag såg det. Men spelet var bra. Ja. Så var Karla väljer. Svinga fram en volley. Hansson pressad. Ah. Två missar av Hansson. Först två gyllene poäng och sen två missar. Jag kan tycka att Karla spelar en gång för mycket mot Claesson där. Det är leka med elden. Oj då, läge nu. Oh. Oj, vilket läge han hade. Ja, den är ut, den är ut, den är ut, den är ut. Han har ju drömläge och får slagångest. Ja. Men han kommer undan med det. Två brickbollar. Ja visst, ja visst. Och vad väljer Karla för retur? Hon har slagit... Nej, det är en bra lobb. Det är en jättebra lobb, Jesper. Där kommer Hansson. Och Daniel Hansson. Ja då. Så ja! Fem lika. Ja då! Och det är Danne som fixar det där själv. Ja, han gör kanske sitt bästa game i hela matchen. Till fem lika. Och den smashen missar han inte. Ja, det där är högklass på den smashen. Ja. Så bra av Claesson. Hansson är där. Stressar Claesson lite. Och nu leder de matchen, Jesper. Ja. Räkna aldrig ut Daniel Hansson. Nej, så är det. Vad det än gäller i stort sett. Ja. Det är en sån paddelsanning. Ja. Nu är han inne och kör riktigt schyssta backhandvolleys också. Barcelona gör inte samma sak tyvärr för hennes del. Ja, nu är det drama. Ja. Hansson håller festen igång, om vi säger så. Där smäller det igen. Upp i gallret, ja. Blandar och ger lite. Han blandar och ger. Den var nästan högst upp i gallret. Det är alla blandar och ger nu. Claesson som blandar. Ja visst, det är, nu spelar de toppen bra. Brutalt och helt plötsligt är det 15-40. I Danne Hanssons serv. Efter att han nyss varit in och dominerat. Claesson får kontringsläge. Ja. Game. Ja då. Det är Claesson som leder med 6-5 i avgörande set. Claesson on fire. Tar laget fram till 6-5. Kolla här. Schmack. Ja, men kan vi räkna ut Daniel Hansson? Nej. Aldrig. Det går inte. Aldrig. Det går inte. Det är, samma sak gäller ju nu såklart. Det är nycklarna i servreturerna. Ja. Hitta något slag som tar bort det här trycket. Det lyckades de ju med briljant förra gången. Ja. Läge för Claesson. Lägger den rätt också. En bra serve av Regnér och då sticker Claesson direkt in i mitten. Tre bollar från match. Fredrika Regnér servar. Claesson med en sån där läcker.
Karlsson med smashen. Lägg ner med smashen. Ja. Vilka tryck. Vilka tryck de sätter. Det är två bollar till match. Bättre retur av Daniel Hansson. Ja. Aj. Det är Danne som sätter Barcella i det där. Ja, precis. Det är jobbigt för Daniel Hansson när Claesson bryter in hela tiden. Och då har vi fyra matchbollar. Jajamän. För vinst i mix B. Den är lika in i rutorna, ja. Där kommer Claesson. Jajamän, och då är det slut! Det är Mattias Claesson och Fredrika Regnér som vinner Mix B. Ett drama vinner 7-6, 2-6 och 7-5. Jajamän, kanonmatch. Första tresättaren idag. Och två täta set lyckas de vinna både första och tredje. Ja. Och Claesson vågade och vann där i sista gamet. Ja. Tre inbrytningar som alla tre gav utdelning. Och det var det vi sa inför avslutande setet, att han var tvungen att balansera det där. Och det gjorde han. Då ska vi se. Vi tar in de här vinnarna i studion. Snart tillbaks. Inte så där jättestort. Nej. Daniel Hansson. Sanjo. Vad gör Sanjo? Det var hur snyggt som helst. Så ja. Där smalle och då är det 5-4. Reducerat. Hela första set står och hänger på den här bollen. Kan vara så. Och då slänger och då kliver Hansson in. Aha. Det är en bra boost. Bra boost av Danne Hansson. Lite ut. Ja, nu är det... Nu kommer Haranger. Hansson är där. Bra lobb. Den sitter. Hansson får läge. Och Daniel Hansson! Han kliver in när det som bäst behövs. Oh, det är så bra. Han öppnar upp planen. Och Daniel Hansson kommer in. Och så har han ju läge att vinkla bort Claesson som svarar. Hansson igen. Så sugen. Claesson är på den. Claesson igen. Och där är Barcella. Så får hon inte träff på den där bollen. Hoppsan, bollen kommer ut. Precis. Och nu är Carla i trubbel. Hon var det. Hansson fortsätter. Oh. Men det är första set till Fredrika Regnér och Mattias Claesson. Efter att bollen går ner på fötterna där. Ja, visst. Jag har en känsla av att det är Daniel Hansson som på något vis avgör den här matchen. Mycket tyder på det, Jesper. Kan han bara spela stadigt, då löser de det här. Han är en loose cannon. Ja, det är han. Och de torskar fyra raka bollar. Ja, det där kostar. Och då kommer lobben och det är en bra lobb. Danne Hansson kan ta nätet och han går rakt där. Det är fel, Danne, men det går bra. Men det... Nu drar de på igen och då blir det en miss och då är andra sätt. Ja, då har vi andra sätt, ja. Lite frustration där också, tror jag. Håller med. Ja, och Fredrika, hon har börjat sätta in bollen. Ja. Gör inte för svåra saker. Det är någon annan som gör för svåra saker. Ja, han har röd tröja. Ja. Han har slagit. Nej, det är en bra lobb. Det är en jättebra lobb, Jesper. Där kommer Hansson. Daniel Hansson. Ja då. Så ja. Fem lika. Ja då.
efter att han nyss varit in och dominerat. Claesson får kontringsläge. Ja. Ja då. Ja, där kommer Claesson. Jajamän, där kommer. Och slut! Det är Mattias Claesson och Fredrika Regner som vinner Mix B. Ett drama vinner 7-6, 2-6 och 7-5. Jajamän, kanon. Så är det ju, Fredrika och Mattias har tagit plats här i studion. Och grattis till vinsten båda två. Tusen tack. Mycket. Hur var den där matchen? Tajt. Ja, men det var jätteroligt att spela, tycker jag. Och ja, vi fick med två väldigt jämna set och förlorade ett inte så jämnt. Så att det var väl lite stolp in, känns det som. Så konstig mixed match. De blir ju ofta lite konstiga. De går lite fram och tillbaka så man byter lite strategi och sådär. Hur kände ni där ute? Vad hade ni för tankar och idéer? Nej, men alltså i deras lag, de har ju en väldigt duktig tjej. Det är inte så mycket att säga om. Och hon är ju extremt mycket bättre på paddel än oss, så vi vill ju inte spela paddel där ute. Det är det som är känslan, för där är vi ju inte med egentligen. Så få bort det, och det var det som är lite andra sätt. De fick ner ganska djupa bollar, vi vågade inte släppa kanske i glas. Glas, och ja. Så bara ta bollarna slut i slut. Men ja, det gick väl lite snabbare kanske i tredje set igen. Absolut, det var väl det som var planen, att dra upp tempot lite, trycka lite mer i sista. Så det tyckte vi gjorde. Ja, för volley kan ju båda spela, det vet vi. Så ja, att, där känner vi att vi kanske är till och med starkare än dem i lite pingispel, eller vad man ska kalla. Ja. Vart ni oroliga? Ni servade för matchen en gång där och blev brutna. Och då... Jag åkte på en riktig gummi. Det var så? Ja. Jag kände att vi tar det vid 5-3 nu, så slipper man serva. Och sen, vi har spel om alla bollar, tror jag. Jag slänger iväg tre bollar mer eller mindre. Och det känner att det har jag inte gjort innan någon gång. Så där. Men nu kör vi. Och så börjar han med en bra retur. Just det. Ja, en riktigt sjuk retur där. Och sen tror jag la en... Ja, men jag blir lätt att jag börjar spela lite för litet. Och så lägger jag någon dålig dropp istället för att jag kanske bara skulle trycka på lite istället och få bort det där från armen. Å andra sidan visade du stort mod i matchens sista game med tre inbrytningar som räntade bra. Om jag sa det lite när vi i där, yes, nu har vi 600, nu har vi chansen att göra ett mycket bättre sörgen. Ja. Så bara gilla att vi fick en bonuschans och nu gör vi det istället. Hur kändes din match då, Fredrika, i diagonalen där mot Daniel Hansson? Alltså, det var bra spel. Jag tyckte det andra sätt så gick jag ner mig lite. Jag tycker de fick mig på rätt plats där. Lite tennistänkt där, jag vill inte släppa glas. Så att, det var väl sista där vi försökte. Du kommer från tennisen från början? Eller? Yes, ja. Vi båda har tennisbakgrund. Så att, de hade mig på där de ville ha mig helt enkelt. Så att jag tycker att det var väl det, lite där i tredje. Hade du bra serve och smash i tennis? En ganska bra vev här. Ja, det skulle jag väl ändå säga. Jag funderade på hur många tjejer i Sverige smashar hårdare än vad du gör. Oj, så pass. Jag kom på kanske ett par, tre stycken, men många är det inte. Bra löner. Och du gillar att slå stoppvolleys. Ja, de funkade bra idag. Många sådana, ja. Nej, de blir bra. Står en kille som heter Micke Gräns här från Svenska Paddelcupen med en trevlig prischeck som är till er på 10 000 kronor. Tack. Det kan ju vara lite trevligt sådär. Ja, absolut. Men du ser för julen. Absolut. Stort grattis. Tusen tack. Tack för uppvisningen i matchen. Det var fantastiskt roligt. Tack för en bra tävling också. Superbra. Tusen tack. Wow. Vad blir det för degen? Oj, bra fråga. Vad ska du? Alltså, december, dyr månad. Ja, det är ju klappar. Ja, elen i och för sig. Ja. Kan bli lite el för pengen. Oh, känns lite tråkigt. Ju klappar, tror jag. Ja, låter ju bättre. Ja, gud. Ja. Tusen tack. Ja. Tack. Ja. Jättebra. Tack så mycket. Tack. Kul att ha er med. Ja, tack så mycket. Tack, grattis till vinsten. Tack igen. Vi vänder blickarna mot de två sista herrklasserna nu. Därför nu väntar final för herrar C och allra sist ikväll herrar B innan vi stänger igen butiken för i år. Ja, och nu kommer det bli riktigt bra paddel, Jesper. Mm.
6 och match.